Ja, vi lämnar gränsen för en dag och drar bort till Norge och Lofoten, närmare bestämt Digamulen. Vädret kanske inte är det bästa film- eller fotvädret just nu, men därför gjorde vi ett longshot och drog till Lofoten för det var lite bättre väder här på morgonen. Så ja, jag kollar på när de filmar Asbjörn och Lotten idag. Och ja, det här dåliga vädret är tyvärr på väg in även här i Lofoten, men vi har fått lite bra. Så ja, det är en fin arbetsplats i alla fall.